profil, hur man redigerar profilen och lite andra inställningar. Hej, Satish Patel heter jag, IKT-coach vid Humanistiska fakulteten. Ska vi ta oss in till våran kurs? Och här har vi kursen. Och i denna kurs är jag en demostudent. Och den information ser jag här. Demostudent. Jag kan öka storleken lite grann på den här demostudent. Vad gör man då när man ska ändra profilen? Det står ju här under inställningarna. Inställningar för min profil. Du kan klicka på redigera profil där. Du kan ändra din lösenord där. Eller kan du klicka här på demostudent. Vilket som. Så vi tar redigera profil. Och då är det mitt namn, demostudent, demostudent 1, e-postadress och så vidare. Och var jag bor. Och här ska jag då skriva lite information om mig själv. Jag har förberett lite grann. Så. Jag skriver in så. Och efter det ska jag även lägga till en bild på mig själv. Och det vore väldigt bra om du kunde lägga upp en bild. För att det blir en mer personlig kontakt med varandra på det viset. Så jag ska välja en fil. Jag ska ladda upp en bild. Och då tar jag mig till SP-LOM. Så. Och laddar upp den här filen. Om du önskar kan du lägga till lite Skype-information och annat. Om du önskar, så att säga. Desto mer information, desto bättre. Och lite intresse. Skiing, swimming and theater ska jag skriva där. Du ser att jag är lite tvåspråkig här. Ja, vad mer kan man göra då? Det finns ju lite. Du behöver egentligen inte göra något mer av de andra saker. Det är som den är. Däremot bor du i ett annat land, du kanske vill ändra tiden om du råkar läsa kursen och du bor i Thailand eller USA eller något sånt. Och sen uppdatera profil. Då ser du den information av dig själv som andra kommer att se. Och varför det är bra med bild och lite annat är jag tidigare la in en grej i diskussionsformet. Då ser du att det blir en mer personligt sätt att ha kontakt med de andra studenter i kursen och med lärare. Lycka till med din kurs!